Tjena Marcus! Tjena Adam! Fy yes. Gott eller? Ja det var galet! Det var gott över världskanten där vi! Så var det, vet du det? Galet, det är stor han låg vid kanten, du vet! Så han gick fram med tågen bakom nacken. Han är lätt på 8-9 pannor. Galet, han var ju riktigt fin ju. Ja. Fotar han eller? Ja, någon bild på dig. Åh jävlar, han är nästan på 10. Vad tror du han väger? Snäppet under kanske, ta ett kort. Tar du det 10? Nja, snäppet under. Ja, det är inte... Vad tog han där inne? Han var, det är en sten under David. Slå han bakom en sten med den gamla... Nej, coolt. Den gamla mötstim David. Han har skitat mig, bror. Ja, men riktigt bra det. Ta huvudet hit, ta också huvudet. Vad tror du, hur väger du? Ja, strax under 10 kanske. Ja, 9. Alltså du, den är riktigt kalla nacken på den. Ja, men det är nog ingen 10. Nej, släpp i han. Det är nog ingen 10 eller? Fan vad gott! Nu är helt... Vadå, högde han i nacken så eller? Nej, jag tog, alltså han låg, vet du, han låg och lurade och så. Så jag gick fram och tog han här vid och fick in direkt. Ah. Sen var det liksom bara att hålla med han. Ja, han är pigg. Men var du... Kolla, fan vad fint. Ta en kort nu med. Han är riktigt jävla fin. Ja. Är det bra eller? Ja, ah, kanon. Vad mäktigt. Jävlar vilken nacke. Ja, vad fin man. Grattis. Här är det gott. Släpper ner på Avi. Ja, men det är gott.